Nu är det sett då. Häcken är borta. 1.35, 800 meter. Final. Löparna iväg. Rask öppning. Första tvåhundringen går på i underkant av 32 sekunder. Och den löparen slänger ut på upploppet så är det Per Sandelli från studenterna som håller täten upp mot upprymningen. Och vi får ta den rullande tiden som har lite lättare att följa. Vi konstaterar att det var 62,5 sekunder på första 400 meterna som han noterade. Här är det upplagt för en stenhård uppgörelse på upploppet. Vi har tre man som har utkristalliserat sig i en liten tät grupp. Och så sätter han väl in ett avgörande ryck vid utgången av kurvan. Daniel Nordberg från Skålhögen som rinner ifrån en ganska säker seger närmast före Karl Norrö. Klockan är 2 minuter över 2 minuter, 2:01, den preliminära serietiden. Och vi vill påminna om att